Så. Det finns frivillig avgift och bössor här utanför som vi är tacksamma till vår verksamhet. Och sen finns det kaffe att köpa bakom här i pausen. Nu hälsar jag er hjärtligt välkomna allihop. Så kör vi igång. Du har inte sagt någonting än, så. Okej.
Tack ska ni ha. Tack snälla ni.